Tjena! Hej och välkomna till Youngsters julkalender 2018! Det är jag som heter Niklas och jag ska ta med er på en härlig utflykt idag. Vi ska träffa lejon. Hej Niklas! Vad gör du? Hej Anna! Vad gör du? Jag sitter här och kollar lite. Jaha, okej. Du Niklas, vi ska ju öppna en lucka. Jag har hälsat välkommen. Ja, vad duktig du är. Hej, hej. Vilken lucka? Det är 16 idag. Nej, idag är det lucka 4. Ser du vart den är? Där. Ja, där. Bra, då öppnar vi den. Ja, öppna. Ska vi se. 4. Ser du vad det är? Vad ska jag se? Det är en hundvalp, 4 grisar och en klövermaskin. Nej, det är ju en grav, ser du inte det? Det är en grav. Jag ska hämta en grej, Niklas. Okej. Om du bara väntar. Okej. Jag kan vara. Ja, välkomna igen till Youngsters julkalender. Det är den 19 oktober och den bästa dagen i mitt liv. Men du har ju redan hängt. Jag får i TV. Titta den där. Den är ganska stor och tung. Oj, ja. Den där alltså. Vad heter det? Vet du vad det är för något? Ja, det är i alla fall... Akta ditt huvud. Ja, det där gjorde jätteont faktiskt. Ja, du får vara lite rädd om du vill. Ja. Det här är en stor sten. Och det som fyran visade, det är faktiskt Jesus grav. Och för Jesus grav, Jesus dog ju, eller hur? Kommer du ihåg det? Ja, har läst. Mm. Och då så rullade man för en stor... Sten, så här kanske. Ja. Mm. Och då så var den stenen så tung att man behövde vara flera personer för att rulla för den. Wow. Ja, så det var i princip helt omöjligt för Jesus att ta sig ut, fast han var ju död så han kunde ju ändå inte ta sig ut. Då springer man inte liksom, va? Nej, det gör man inte. Men, och då så var det så här att Jesus han dog ju. Men så en dag när hans kompisar Maria och Marta och gänget skulle gå och lägga lite blommor på graven och så. Ja. Vet du vad som hände då? Ja. Och så såg de att den stora stenen som ingen kunde rubba, kan du rubba den? Går inte, tung! Inte. Då såg de att den stenen var borta. Den hade bara vänt. Borta? Mm. Oj, precis. Hade kommunalarbetarna varit där kanske och tagit bort den? Nej, jag ska berätta för dig. För Maria och Marta, de blev jätterädda. Och vet du vad de såg? Nej. En ängel. Va? Ja. What? Och de blev helt såhär, va? Vem är du? Men så sa ingen så här, var inte rädda, det är de väldigt bra på att säga. Ja, det säger de jämt. Mm, precis. Ja. Och så sa ingen, kommer ni inte ihåg vad Jesus har sagt? Han har sagt jättemånga bra saker. Ja, det har han verkligen. Men denna gången så menade ingen att Jesus hade ju sagt till dem, jag kommer dö. Ja. För det visste de, eller det visste han rättare sagt. Men jag kommer att uppstå och börja leva igen på den tredje dagen. 1, 2, 3. Och det var just den dagen som Marta och Maria och gänget hade gått till graven för att lägga blommor. Och då så sa ängeln så här att, vet du, Jesus är inte där, han lever igen. Och då så fattade de släppte nog sina korgar med blommor och struntade med dem. Ja, de sprang. Och sprang till sina vänner och sa, hallå världens grej, vet ni, Jesus han lever igen. Och så fick de berätta hur det hade varit vid graven. Och att stenen var bortrullad. Och att de hade sett en ängel. Och det var helt sjukt tyckte de. Men titta alltså. Det var sant. Det är ju så här att Jesus han har ju en specialarpappa. Vem är det? En del säger att det är Josef. Men det är Gud i himlen som är hans pappa. Och han är ju kung i hela... universum. Precis. Han är kungen i djungeln. Och djungeln också. Ja, precis. Och amen. Och då är det ju lätt som helst för Gud att bara... putta bort stenen liksom. Mätta sten som puttar kula. Och så visste man att men Jesus han är verkligen Guds son. Ja. Han har ju till och med uppstått och vunnit över döden sa man. Superbra! Och säger man fortfarande. För det gäller fortfarande. Ja. Jag gillar honom. Du, jag tänkte, den här har gått lite sönder den här stenen. Vill du hjälpa mig att limma den? Ja, håll lim hemma. Ja, jag tänkte om, först får vi säga hej då. Okej. Hej då! Hej då! Jag kan vinka så här. Åh, det kan jag med. Hej då! Och så kan du väl hoppa ner och så... Aj! Niklas! Jätteont! Oj! Au! Niklas, oj! Släpp foten!